Välkommen till Stureplan. Stureplan är en livsstil. Du hoppar över fyra uteliggare som ligger på trottoaren och sen står du i kö till solidaritet. Mänskliga rättigheter helt enkelt. Stureplan sprider sig som en jävla cancer. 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 Man steker. Det är lite barnsligt på Stureplan. Stureplan är en livsstil. Ja, gott. Då ser de till att köpa någonting riktigt dyrt och onödigt till varandra.